Hej! Dagens skidåkning har ju gått väldigt mycket åt stakning. Och kan även bli så alltså att man har dåligt fäste under ett lopp och då behöver man kanske staka upp för. Och då behövs ju en liten annan teknik än vad som är när man stakar på platten eller utför. Så här kommer mina tre tips. Det första är att ha vikten på framfoten. Att hela tiden vara framåt. Andra, komma upp med händerna. Få ett tidigt tryck. Och sen att gå väldigt kort. Inte ens ner till höften utan... ja, väldigt kort för att undvika att för stor belastning på armarna. Och det är bålen som vi vill jobba med. Blir vi trött i armarna då är det svårt att ta sig framåt. Utan jobba med bålen och kort. Det är mina tips.